Granskning av Estonia-utredningen del 12. Du dricker lite vatten idag. Det är varmt. Skönt men varmt. Lite blåst har vi ju, men annars känns det bra. Vi befinner oss faktiskt på den här platsen. Dels för att Furusundsleden går precis bakom oss. Men också för att det här är den plats på fastlandet i Sverige som är närmast haveriplatsen. Och det finns ett minnesmärke också här borta. Och det ni hör i bakgrunden är Kapellskär färjeterminalen. Vi pratade ju innan lite om vad ska man kalla det, din kontakt med myndigheter för att få igång en ny, vad säger man, förundersökning skulle jag vilja ha igång en ny. Ja. Ska vi repetera lite? Ja, det kan vi göra. Min första polisanmälan skickade jag in då den 16 november 2020. Och den hamnade hos Riksenheten mot internationell och organiserad brottslighet. Alltså en kammare på åklagaren som heter RIO förkortas det för. Och där är det då en krigsbrottsåklagare som heter Riksenheten för internationell och organiserad brottslighet. Varför hamnar den där? Ja, det är frågan. Jag förstår i och med att katastrofen lyder under försvarssekretess, krigsfara, rikets säkerhet, så är det Säkerhetspolisen som har gjort den inofficiella utredningen. Antar jag, för den är under sekretess och man får inte ens veta om det är de som har gjort den. Men så fort det i Sverige handlar om rikets säkerhet så är det Säkerhetspolisen som utreder. Det ser vi idag, den här kvinnan som varit mördad på Gotland är nu belagt som terroristhandling och då är det Säkerhetspolisen som tar över ärendet. Och hos åklagarmyndigheten är uppbyggd av olika kammare, bland annat då Riksenheten mot internationell och organiserad brottslighet. Sen finns det en som heter Rättsenheten för särskilda mål. Riksenheten, nu kan inte jag säga vad det är. Det ska jag leta upp så du kan skriva i din. Det är en egen kammare som enbart handhar Säkerhetspolisens arbeten. Riksenheten mot säkerhetsmål. Och då anser jag att det är den kammaren som har ansvar för Estonia-katastrofen. För Riksenheten för säkerhetsmål. Och de handhar enbart Säkerhetspolisens ärenden. Som terroristbrott. Och jag anser då krigsfara. Nu hamnar det här då på RIO hos en krigsbrottsåklagare som heter Caroline Wislander. Och jag tog kontakt med henne i måndags och frågade om det är någon skillnad på om det handlar om krigshandlingar eller vanliga brott. Vi kan till exempel säga mord. Om det begås mord som en krigshandling till skillnad mot mord som ett vanligt mord. Och då sa hon att det är ingen skillnad utan bägge morden, både krigshandlingsmorden och ett vanligt mord, lyder under allmänt åtal. Och då ställer jag frågan om det nu är så att Säkerhetspolisen har utrett den inofficiella orsaken till förlisningen. Då är det ju då Riksenheten mot säkerhetsmål som ska ha ärendet på åklagarkammaren. Men det har alltså hamnat då enligt mig på fel åklagare. För då är det så enligt krigsbrottsåklagare Caroline Wislander att alla mål, oavsett om det är rikets säkerhet eller vad det än är, som Säkerhetspolisen har hand om, så är det alltid Riksenheten mot säkerhetsmål som ansvarar för det. Alltså anser jag att riksåklagare Petra Lund la ärendet på fel kammare. Med flit? Ja, det tror jag då, för att jag tror att vi i Sverige, både vi anhöriga och övriga allmänheten, ska inte få veta att det är Säkerhetspolisen som har utrett katastrofen. I och med att svensk polis, vanlig polis då menar jag, har gjort en förundersökning som lades ner 1997, den här brott mot sjölagen. Och i den förundersökningen som lades ner 1997
Thomas Lindstrand hette chefsåklagaren. Eller var det... Den kan ha lagts ner 98. Nu kommer jag på datum där heller. Det ska du också få reda på. 97 eller 98. Då la han ner den. För de kunde inte hitta vem som hade begått brottet mot sjölagen. Och han skriver också att han utredde aldrig frågan om sabotage eller terrordåd. För han ansåg att det var rykten i svang. Så han tyckte inte man behövde utreda om det var sabotage eller terrordåd. Och nu när vi då ser att skrovet är så skadat och vi har förstått att fartyget används som militärt transportfartyg och det är militära transporter ombord enligt vittnen, då anser jag att då måste vi utreda om det kan ha något med orsaken till förlisningen att göra. Men kan det vara så att de skapar massa parallella utredningar? Jag menar, haverikommissionen och sen finns det en tysk utredning. Ja. För att ingen ska veta vem det är som har ansvaret? Nej, eller? Nej. Och du säger Säkerhetspolisen också, att de också har utrett det. Jag tror ju det i och med att det handlar om krigsfara och rikets säkerhet. För jag tänker i Sverige är det väl bara... 1994 så löd hela hela polisväsendet under Rikspolisstyrelsen. Då hade vi en rikspolischef som hette Anders Eriksson. Och Säpo på den tiden löd också under Rikspolisstyrelsen. För MSB har ju också gjort en utredning. De ansvarar. De har inte gjort någon utredning. Nej. De var ansvarig myndighet för att i efterhand se hur sköttes det här. Kan det vara att MSB, de hette inte det då? Nej, byrån för psykologiskt försvar, va? Ja, något sånt. Ja. Men kan det vara att de då hade kontakt med public service för att få ut rätt bild? Att det var deras huvuduppgift? Det kan det ju ha varit. Ja. För att vi har ju en officiell bild som visas i public service och alla andra media också att bogvisiret föll av. Men vi har ju ingen inofficiell bild vad handlar om krigsfara. Och det är inte sagt att krigsfaran eller rikets säkerhet har någonting med själva förlisningen att göra. Men det är det vi måste utreda. Nej, man kan ju inte veta något. Man kan ju inte veta om den här Uppdrag granskning som gjordes 2004. Ja. Om det är ett villospår. Nej. För det konstiga med den granskningen som Johan Hirschfeldt gjorde för detta hovrättspresidenten, då skulle han utreda om det var militära transporter ombord just den här natten. Och det var ju bara väldigt litet, vad kallar man, snävt uppdrag han fick. Och utredningsdirektiv. Han var ju varken åklagare eller polis. Han hade alltså ingen polisiär uppgift. Man kunde ljuga hur mycket som helst. Man fick säga vad man ville till honom. Och där säger han ju själv i sitt sommarprat att det är självklart att det skulle vara en polis som utförde de här uppgifterna. Så folk måste tala under ed. Jag frågade dig på vägen hit. Tror du att det finns någon, sa jag då, någon som har följt det här, medborgare som tror att svenska myndigheter inte har något att dölja? Nej, ska jag vara ärlig så tror jag nog att hela Sveriges befolkning tror att det är något. Precis som vi tror med Olof Palme. Det är liksom inte, det här är inga avslutande ärenden i Sverige. Nej, men nu är du anhörig, men jag känner mig ju jag känner mig också som vad säger man, rättsoffer eller alltså som svensk medborgare. Det har ju varit ett trauma sedan det inträffade för mig också. Ja, för vi får inget slut. Och det att vi inte får, alltså jag påstår ju att de som är konspiratörer i det här fallet med Estonia, så är ju det Sveriges regering och riksdag. För hade de omhändertagit kropparna och vi hade fått begrava våra anhöriga, då hade första delen redan varit klar för 27 år sedan. Men i och med att inte det skedde och alla förstår att varför tvingas de här människorna, varför hittar man på en gravfridslag istället för att bärga kropparna, då börjar ju den här konspirationsteorin. Är kropparna skjutna? Är de sprängda? Är de kontaminerade? Är det en ubåt vi har krockat med? Är den sprängd? Hade det skötts från början rätt och inte det här regeringsbeslutet hade skrivit, så hade inte du och jag suttit här 28 år senare. Nej,
Ja, det är helt otroligt. Ja. Det är nästan som man tror att de vill att det ska fortsätta. Nej, men att det ska framstå som en mörkläggning. Ja, och ska jag vara ärlig så måste jag väl säga att det här måste ju vara en av de sämst utförda mörkläggningar som någonsin har. För det finns inget logiskt i en enda. Framförallt det här med att täcka fartyget med betong och sen hitta på en gravfridslag istället för att ta upp människorna. Och då tänker jag så här, om det här handlar om rikets säkerhet och krigsfara så har jag skrivit till Säkerhetspolisen och kungen och statsministern att gå ut till svenska folket och säga att det handlar om en krigsfara. Omhänderta kropparna idag. För vilken stat skulle starta ett krig om vi tog upp kvarlevorna och identifierade dem och lämnade dem tillbaka till oss? Vilken stat i världen skulle påbörja ett krig mot Sverige för att man plockar upp det som finns kvar av människorna? Och de har ju ingenting med det här att göra. Nej. De åkte en civil passagerarfärja, en nöjestripp eller på en konferensresa. Varför ska de straffas och varför ska vi anhöriga straffas genom att vi inte får begrava? Vi får ju inte något avslut. Men då kan man säga att myndigheter, då regeringen verkar ju vara de som dirigerar det hela. Och riksdagen. Och riksdagen ger villospår, ger utredningar till Sjöfartsverket som hindrar polisen. Ja. Och så fortsätter det bara det med Hirschfeldts utredning 10 år senare. Ja. Och idag fortsätter det med att... nu fortsätter det med att Statens haverikommission. Du mörkläggs. Ja, nu mörkläggs jag. Dina polisanmälningar, du sa att de hamnade under sekretess. Alla hamnar under sekretess och de läggs också ner. Alltså om jag skickar in en polisanmälning klockan 13.08, samma tid, beslut om förundersökning, samma tid 13.08 beslutas av inspektör Nannel Blank, förundersökning inleds ej. Inspektören har alltså inte ens hunnit läsa min polisanmälan. Den läggs ner samma minut de får den hos registrator. Har du fått något svar på vad det kan bero på? Nej, ingen kan svara på det. Och dessutom beläggs de omedelbart med sekretess. Och i Sverige är det så här att om du polisanmäler ett brott eller till exempel du polisanmäler att din bil har blivit stulen, då registrerar det hos registratorn där du bor, i Stockholm i mitt fall. Och inom 10 dagar så ska du få vad man kallar målsägande kopia. Alltså du får en kopia på det brott du har anmält. Och den kommer hem till dig på 10 dagar i din folkbokföringsadress. Jag har då anmält bland annat mitt första polisanmälan 16 november 2020. Jag har fortfarande inte fått min målsägande kopia fast det har gått 600 dagar, alltså 2 år. Och de andra polisanmälan fick jag till slut ut alltså det tog 470 dagar och det skulle ta 10 dagar. Och särskilda utredningar heter en avdelning hos polisen som handhar speciella fall. De ringer hem till mig, de bråkar på mig och säger att du får inte ut dem, det är bara att vara tyst, du får inte ut dem. Jag har ju rätt att få, jag har ju själv polisanmält dem, nej du får inte ut dem. Till slut kontaktar jag rikspolischefens kansli, då får jag ut det, då får jag ett tjänstemannabesked. Här kommer alla mina polisanmälningar. Det är 10-15 stycken. Ja, det är jättemånga, för jag har polisanmält eftersom ingenting händer. Och jag vet att jag har rätt med vissa saker som jag polisanmäler. Och jag vill ha det till en förundersökning. Sen får de lägga ner förundersökningen. Men om jag anmäler att min pappa har blivit mördad, då måste man ta min angivelse på allvar. Man kan inte bara säga nej, det har han inte. För det vet de ju inte. Det finns ju ingen kropp. Jag vet ju inte om han är mördad eller inte. Och då tjatar jag om det i 500 dagar. Och då ska jag läsa upp motiveringen. Det här är i Sverige år 2022. Sekretess till skydd för enskild gäller inte emot den enskilde själv enligt 12 kapitel 1 paragrafen. Uppgifter som sökande lämnat eller redan känner till omfattas inte av sekretess gentemot sökande själv. De uppgifter som lämnas ut till er lämnas ut med stöd av 12 kapitel 1 paragrafen som säger att sekretess till skydd för enskild inte gäller gentemot den enskilde själv samt att vissa uppgifter i anmälningar
är redan kända för ingivaren och därmed kan lämnas ut. Det betyder att det jag anmäler vet jag redan om. Alltså det jag polisanmäler, det vet jag redan om eftersom jag anmäler det själv. Då vägrar de att ge de här målsägande kopiorna fastän det är jag själv som skriver vad jag polisanmäler. Så efter 500 dagar och att jag måste vända mig till rikspolischefen så får jag äntligen ut mina egna kopior på mina egna polisanmälningar. Men det känns ju som att hela rättssystemet används för att motarbeta dig när det är skapat för att hjälpa mig. Medborgarna. För det är det jag känner så här. Vi som medborgare i Sverige, vi betalar skatt. Och som jag har förstått det så är myndigheter till för att hjälpa mig till rätta. Till exempel med mina lagliga rättigheter. Jag är ett brottsoffer. Min pappa är död. Jag får inte begrava min pappa. Och jag får inte ens prata om att jag vill begrava min pappa. Nej. Men vad gör man då när en stats rättssystem motarbetar? Finns det någon högre instans? Nej. Då kommer vi till nästa. Att i Sverige, jag är ju högst upp hos justitiekanslern, riksåklagaren och rikspolischefen. Jag har till och med skrivit till svenska kungen. Kungen i Sverige är statschef över vårt land. Han är ytterst ansvarig över hur landet sköts. Högre upp kommer du inte. Och svensk domstol lyder under regering och riksdag. Så är det så att du är rädd för att regeringen, som jag anser att svenska staten mörklägger Estonia-katastrofen. Och jag får inte veta hur min pappa dog, jag får inte veta varför jag inte får begrava honom. Vart vänder jag mig då? Då har jag bett statsminister Morgan Johansson, justitieministern, att ta kontakt med mig och uppge vart vänder jag mig. Jag kommer ju inte längre i Sverige. Jag måste alltså upp till Europadomstolen. Och då anser jag, ska vi behöva gå så långt? Jag vill begrava pappa. Måste jag upp i Europadomstolen för att få mina mänskliga rättigheter? Det är ju helt sjukt. Ja. Vad skulle hända om du tog ett eget initiativ då och försökte hämta pappa? Ja. Idag skulle det antagligen inte hända någonting. För då kommer, om det lyder under abolition i Sverige idag, då är frågan, lyder det under abolition? Vi kan ta till exempel Henrik Evertsson som ska upp i Göteborgs tingsrätt den 22 augusti. Han är dömd, han är inte dömd, men han är åtalad för brott mot gravfridslagen. Den konstruerade gravfridslagen. Och då har jag skrivit till Göteborgs tingsrätt och sagt att det är ju ingen grav. Ta först reda på, läs propositionen till lagen där det står att vad det är alltså betraktelsen av ett vrak. Man ska betrakta vraket som en grav. Och det bestämmer då Sveriges regering, inte Svenska kyrkan eller någon annan religiös, utan det är Sveriges regering som bestämmer. Och då säger jag till Göteborgs tingsrätt, har vi den rätten? Har Sverige den rätten att vi kan anlägga en begravningsplats på det fria havet? Vem har vikt den här begravningsplatsen? Vem har begravt de här människorna? Det finns ju inte. De är ju inte begravda. De ligger kvar på platsen som tog deras liv. Och då skriver jag till, då kan man väl inte döma en människa för brott mot något som inte finns? Nej. Och ska man då inte först titta på lagen? Är det en riktig lag eller är den konstruerad bara för Estonia? Men är det därför då som de håller på med såna här märkliga aktioner med isbrytare och spola vatten? Ja, och då får du tänka... De har ingen rättslig grund för det de sysslar med. Nej, de har ingen jurisdiktion som det heter. Nej. För det är inte deras vatten, det är inte ens vårt fartyg. Nej. Det är ett estniskt fartyg. Och hur kan Sverige ha den makten att vi bestämmer att ett estniskt fartyg är en grav? Jag får inte ihop någonting i hela den här katastrofen. Nej. Men det där med att det är ett estniskt fartyg, det är väl, jag menar, rederiet är ju svenskt. Ja, men det är estniskt flaggat. Ja. Och flaggstaten är ju den man anser är ägare till fartyget. Ja. Sen är det ju skrivet på Cypern, det är massa olika... Det är ett svenskt rederi och... Huvuddelen av människorna är svenska, alltså passagerarna. Och Sverige bygger upp motsvarigheten till
Luftfartsverket i Tallinn, precis. Och Sverige bygger hela hamnen, alltså som har, alltså för Sverige, passagerartrafiken. Det är också Sverige som gör. Är det med SIDA-pengar? Ja, jag tror att allt är med SIDA-pengar. Det vågar jag inte säga. Det har jag ingen, men jag tror det. Ja, jag tror i alla fall att bygga upp Sjöfartsverket var SIDA-pengar. Ja. Men och sen så verkar det ju vara, eller det verkar ju vara Carl Bildts liksom projekt. Ja, från början. Ja, det tror jag också att det är. Ja. Linjen. Ja, och vilket som är otroligt fint egentligen för att Estland ska komma ut, när de har kommit ifrån Sovjetunionen, att de ska känna tillhörighet till Europa och till, det är en jättefin start om man ser det på det sättet. Men sen är då frågan om, vi vet ju att det har fraktats militärtransporter 2 gånger. Nu fick ju Hirschfeldt bara utreda september 94. Han fick ju inte utreda hela resan. Och då redan där vet ju åklagaren och polisen att den användes som militärtransportfartyg. Men det är inte heller någon som bryr sig om. Och då skriver jag till krigsbrottsåklagaren, får verkligen man använda en civil passagerare som krigsfartyg utan att tala om det för passagerarna? Är det lagligt? Nej, men det verkar ju inte vara lagligt. Det verkar ju men varför som vi vet ju att fartyg med civila. Ja, exakt. Och då tänker jag, är det så att någon inte tyckte om att vi fraktade stulet material mellan olika stater och då anser att det är ett krigsfartyg, då har ju den staten rätt att sänka det fartyget, för då är det en krigshandling. Sen har vi ju februari 94 också, när det höll på att dö en frysbil lastad med flyktingar. Ja. Och det verkar ju vara organiserat. Alltså det verkar ju nästan vara människohandel. Ja, eller nästan att det nästan är tur att det inte hände någonting tidigare. Ja, det kan man nog säga. Och det tyder ju på att det finns en container även den här natten med iranska kurder i. Det ligger hos säkerhetspolisen på Estland att utreda, och det är ju också sekretessbelagt. Så i och med att allt är sekretessbelagt, allt inofficiellt är ju lagt under sekretess, då vet vi har ju ingen sanning överhuvudtaget. Nej. Hur ska du gå vidare nu? Nu ska jag skriver på en bok och jag försöker... Du utbildar dig till jurist också? Ja, jag har precis kommit in på universitetet, så tack. Jag ska utbilda mig till jurist och sen så småningom till advokat, och så hoppas jag då vid 72 års ålder komma upp i Europadomstolen med mitt eget ärende. För det här jag känner, så här får det inte gå till. Vi bor i ett civiliserat land, det är fredstid när fartyget förliser. Vi är ju inte i krig, inte vad någon har talat om för oss i alla fall. Och vi har poliser som ville omhänderta de döda men som inte fick. Det kan inte gå till så här i Sverige. Nej. Det får inte gå till så. Oavsett om det är en krigshandling så har inte de döda människorna någonting med det att göra. Nej. Ja, det finns ju hur mycket som helst att prata om i det här, och det här är ju bara lite skrap på ytan. Ja. Men vad tycker du om vi skulle göra ett till program? Vad skulle du vilja jag skulle också kunna tänka mig att folk får ställa frågor. Alltså, jag är sån, jag skulle vilja sitta i Sveriges Television och ha en debatt om det här. Alltså, jag tycker inte vi ska hymla om saker. Har du blivit inbjuden till mainstream media eller public service? Ingenting. Jag fick vara med på TV4-nyheterna. De klippte bort och manipulerade om allt jag sa. Ingenting av mina. Det var jag som pratade, men det jag sa var liksom omgjort. Sen får jag inte uttala mig någonstans i svensk media. Nej. Och jag tror ju då att det här handlar om rikets säkerhet, eller det vet vi ju. Och om du tittar under sekretesslagen i vår grundlag så får inte pressen, alltså deras rättighet för yttrandefrihet inskränks om det handlar om rikets säkerhet. Och då har jag ju sagt bland annat då till Ekot, Erik Ridderstolpe och Alexander Gagliano, som jag har samarbetat väldigt mycket med, att om vi bara pratar om de som jag kallar bortglömda människorna, alltså de döda människorna, de är ju i sig ingen fara för rikets säkerhet. Men de får inte ens prata om dem. Nej. Och det är det jag skiljer på orsaken till förlisningen och de döda.
De döda har inte gjort något ont mot rikets säkerhet. De ska få bli begravda. Men det kanske är en bra fråga att ställa nu då till om vi träffas igen, till Morgan Johansson. Ja, eller? Morgan Johansson. Morgan Johansson, varför är det så känsligt att prata om de avlidna från Estonia den 28 september 1994? Det vill vi gärna veta. Ja, det vill vi verkligen veta. Tack för att du tog dig tid. Tack för att jag fick vara med. Tack. Nu följer några av de dokument vi talade om i filmen. Sveriges riksdag, lag 1995:732 om skydd för gravfriden vid vraket efter passagerarfartyget Estonia. SFS-nummer 1995:732. Departement, myndighet, Justitiedepartementet L5, utfärdad 1995-06-08. Paragraf 1. I denna lag finns bestämmelser till skydd för gravfriden i vraket efter passagerarfartyget Estonia och i ett anslutande område i Östersjön. Det skyddade området är rektangulärt och har enligt det geodetiska referenssystemet World Geodetic System 1984, VGS 84, följande positioner som hörn. 1. 59 grader 23,5 minuter nordlig bredd. 21 grader 40 minuter östlig längd. 2. 59 grader 23,5 minuter nordlig bredd. 21 grader 42 minuter östlig längd. 3. 59 grader 22,5 minuter nordlig bredd. 21 grader 42 minuter östlig längd. 4. 59 grader 22,5 minuter nordlig bredd. 21 grader 40 minuter östlig längd. Paragraf 2. Dykning och annan undervattensverksamhet får inte bedrivas i vraket efter passagerarfartyget Estonia eller inom det område som anges i paragraf 1 andra stycket. Förbudet gäller dock inte verksamhet som avser att utreda förlisning, att täcka över eller skydda vraket eller att förhindra förorening av den marina miljön från vraket om verksamheten bedrivs av en myndighet i Estland, Finland eller Sverige eller på uppdrag av en sådan myndighet. Lag 2021:557. Den som uppsåtligen bryter mot paragraf 2 döms till böter eller fängelse i högst 2 år. För försök döms till ansvar enligt 23 kapitel brottsbalken. Paragraf 4. Föremål som någon har kommit över vid brott mot denna lag eller föremålets värde ska förklaras förverkat om det inte är uppenbart oskäligt. Detsamma gäller ersättning som har lämnats till den som har begått ett sådant brott eller annat utbyte av brottet. Egendom som har använts som hjälpmedel vid brott mot denna lag får förklaras förverkad. Om det behövs för att förebygga brott eller om det annars finns särskilda skäl. Detsamma gäller egendom som varit avsedd att användas som hjälpmedel vid brott enligt denna lag om brottet har fullbordats eller om förfarandet har utgjort ett straffbart försök. Istället för egendomen kan dess värde förklaras förverkat. Lag 2005:309. Paragraf 5. Svensk domstol är behörig att döma över brott mot denna lag även om det inte finns domsrätt enligt andra kapitlet 3 paragrafen brottsbalken. Lag 2021:1030. Regeringens proposition 1994/95:190. Skydd för gravfriden vid vraket efter passagerarfartyget Estonia. Regeringen överlämnar denna proposition till riksdagen, Stockholm den 30 mars 1995. Ingvar Carlsson, Laila Freivalds, Justitiedepartementet. Propositionens huvudsakliga innehåll. I propositionen föreslås en särskild strafflag om skydd för gravfriden vid vraket efter passagerarfartyget Estonia.
Enligt förslaget får dykning och annan undervattensverksamhet inte bedrivas i vraket eller inom ett anslutande område i Östersjön. Den som bryter mot förbudet ska kunna dömas till böter eller fängelse i högst 2 år. Lagen avses träda i kraft den 1 juli 1995. Det är tekniskt möjligt för enskilda dykare att dyka på fartyget för att plundra det. Regeringens beslut den 15 december 1994. Regeringen beslutade den 15 december 1994 att Estonia inte ska bärgas och att några åtgärder för att ta upp de omkomna inte ska vidtas. I regeringsbeslutet sägs vidare att platsen där fartyget förliste ska betraktas som en gravplats. För att säkerställa att gravfriden respekteras ska fartyget täckas över. Särskilda åtgärder vidtas i samarbete med den estniska och finländska regeringen för att skydda gravplatsen rättsligt. Sjöfartsverkets rapport Övertäckning Estonia. Sjöfartsverket har i en rapport den 10 februari 1995 redovisat ett uppdrag från regeringen att lämna förslag bland annat om hur Estonia ska täckas över. I rapporten redogörs för olika metoder för att täcka över vraket. Sjöfartsverket föreslår att Estonia täcks med en skalkonstruktion av betong. I rapporten sägs att denna metod för tankarna till ett mausoleum. Av rapporten framgår att Estonia när hon sjönk hade ungefär 200 ton eldningsolja och 40 ton dieselolja ombord. Regeringens beslut den 2 mars 1995. Regeringen beslutade den 2 mars 1995 att uppdra åt Sjöfartsverket att i huvudsaklig överstämmelse med vad som redovisats i rapporten Övertäckning Estonia upphandla och låta genomföra en övertäckning av Estonia med en skalkonstruktion av betong. I beslutet sägs att det vid uppdragets genomförande särskilt ska beaktas att platsen där fartyget förliste ska betraktas som gravplats. Vidare ska hänsyn tas till de miljömässiga konsekvenserna. I beslutet sägs vidare att Sjöfartsverket ska leda arbetet med övertäckningen samt att uppdraget ska genomföras i samråd med ansvarig finländsk myndighet. Ägarförhållande med mera. Estonia ägs vid olyckstillfället av ett cypriotiskt bolag, Estline Marine Company Limited. Detta bolag ägs i sin tur till lika delar av Estonia Shipping Company, ägare är estniska staten, och det svenska bolaget Nordström och Thulin AB. Polisen, tjänstemannabesked, datum 2022-05-05. Åsa Myrberg. Tjänstemannaprövning i ärende om utlämning av allmänna handlingar. Ni har inkommit med begäran om att få ta del av samtliga anmälningar ni gjort från och med den 30 november 2021 fram till februari 2022 som gäller Estonia-katastrofen. Beslut. Efter samråd med särskilda utredningar har samtliga anmälningar som ni har gjort rörande Estonia och som motsvarar er begäran tagits fram. Även senare, det vill säga samtliga fram till dagens datum. Begärda handlingar lämnas ut till er i sin helhet. Se nedanstående motivering. Bedömning, rättslig reglering. Enligt 2 kapitel 1 paragrafen tryckfrihetsförordningen TF ska till främjande av ett fritt meningsutbyte och en allsidig upplysning var och en har rätt att ta del av allmänna handlingar. Av 2 kapitlet, 2 paragrafen, 1 och 2 stycket TF framgår att rätten att ta del av allmänna handlingar får begränsas endast om det är påkallat med hänsyn till 1. Rikets säkerhet eller dess förhållande till annan stat eller mellanfolklig organisation. 2. Rikets centrala finanspolitik, penningpolitik eller valutapolitik. 3. Myndighets verksamhet för inspektion, kontroll eller annan tillsyn. 4. Intresset att förebygga eller beivra brott. 5. Det allmännas ekonomiska intressen. 6. Skyddet för enskilda personliga eller ekonomiska förhållanden. 7. Intresset att bevara djur eller växtarter. Begränsningar av rätten att ta del av allmänna handlingar ska angivas noga i bestämmelse i en särskild lag eller om så i visst fall befinnes lämpligare i en annan lag vartill den särskilda lagen hänvisar.
Efter bemyndigande i sådan bestämmelse får dock regeringen genom förordning meddela närmare föreskrifter om bestämmelsens tillämplighet. Av 12:e kapitlet paragraf 1 stycket offentlighets- och sekretesslagen 2009:400 framgår att sekretess till skydd för enskild inte gäller i förhållande till den enskilde själv om inte annat anges i denna lag. Motivering. Sekretess till skydd för enskild gäller inte emot den enskilde själv. Enligt 12:e kapitlet första paragrafen OSL. Uppgifter som sökande lämnat eller redan känner till omfattas inte av sekretess enligt 35:e kapitlet första paragrafen OSL gentemot sökande själv. De uppgifter som lämnas ut till er lämnas ut med stöd av 12:e kapitel första paragraf stycket OSL som säger att sekretess till skydd för enskild inte gäller gentemot den enskilde själv samt att vissa uppgifter i anmälningar är redan kända för ingivare och därmed kan lämnas ut. Denna prövning är inte överklagbar, men om ni är missnöjd med att handlingar och uppgifter har undanhållits er kan ni få utlämnandefrågan prövad av Polismyndigheten och då få ett överklagbart beslut. Elinor Balkuante, handläggare. Anmälan 2022-03-04 klockan 10:14. Målsägande Åsa Myrberg. Brott händelse 1.40. Brottskod. Tjänstefel. Anmälan inkom med e-post. Brottet. En kammaråklagare har brustit i sin tjänsteutövning gällande lag 1995:732 om skydd för gravfriden vid vraket efter passagerarfartyget Estonia. Omständigheter. Se inkommen e-brev med bifogade bilagor. Anmälan. Sekretess PU-N. Anmälare Åsa Myrberg. Beslut om förundersökning datum 2022-03-04 10:16. Beslut av polisassistent Blondin Sara. Förundersökning inleds ej. Anmälan. Arbetskopia 2022-05-04 10:26. Anmälningsdatum 2022-04-06 12:03. Inskriven av assistent Lena Norlin. Inskriven 2022-04-06 12:03. Målsägande Åsa Myrberg. Brott händelse 1.40 brottskod. Tjänstefel. Regeringskansliet Mäster Samuelsgatan 70 Stockholm. Fritext. Anmälan inkom med e-post. Brottet. Målsägande anmäler att tidigare ministrar och nuvarande ministrar brustit i sin tjänsteutövning gällande hantering efter Estonia-katastrofen. Omständigheter. Utdrag ur e-brev. Orsaken till anmälan. Vid misstanke om brott i samband med olyckor och katastrofer där dödsfall ingår åligger det polisen och åklagare att utreda förekomst av om eventuella brott kan ha orsakat stora skador eller dödsfall. I ärendet avseende just Estonia-katastrofen har vad jag kan anta detta fråntagits av Sveriges regering eller Sveriges statschef. Tyvärr vägras jag som brottsoffer att få jag bli informerad om varför polis och åklagare fråntagit sina arbetsuppgifter att följa de lagar och förordningar jag och allmänheten känner till. Sekretess PU. Tilltalsnamn Åsa. Beslut om förundersökning. Datum 2022-04-06 12:03. Beslut av inspektör Klingström Anna. Förundersökning inleds ej. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 30 95 07 eller paypal.me/Martin Stensson.